Berlin. Jag är magiker, illusionist och även hypnotisör. Så jag är här för att underhålla kvällen. Jag har lite annan sysselsättning än dem då. Jag spelar inte bara gitarr, jag ser bara snygg ut på scen. Jag tänkte, hur många här var det som såg mig här förra gången? Har någon handuppräckning? Vad roligt! Då får ni se lite andra saker idag. Jag tänkte visa en illusion. Och de flesta personer tänker på illusioner, så tänker man ofta på Jola Bero och Såg i tur en dam kanske. Tyvärr så har den här scenen inte plats för det, så jag tänkte göra lite mindre version istället. Jag fick de här repen av min farfar. Jag var mitt i ytterrum. Han sa att de här är illusioner. De ser ut som de är olika långa, men egentligen ser de faktiskt samma längd på alltihopa. För att med magi så kan man göra vad som helst. Och även fast de ser som är olika, som är en fingerknäppning, så kan man få dem att jämna ut sig. Så då får man istället tre stycken exakt lika långa repar. De här repen representerar lite olika saker. Vi har lite kärlek. Den tar vi bort, det är tråkigt. Så har vi kvar ölen och våra vänner istället. För om man har öl och goda vänner så passar de väldigt bra ihop, eller hur? Det är nämligen så att... Nej, men så att även fast de känns som man delar på sig ofta, så kan man se liksom hur de delar på sig. Men för det mesta när man har trevligt sällskap så sitter de ändå ihop, eller hur? Det jag har märkt är att det är oftast ölen, det är den som försvinner snabbast. Ursäkta. Så det enda man har kvar är de här extremt fina vännerna. Oj då, nu har jag tappat bort repsumpen igen. Men ursäkta, om du bara, kan du säga stopp någonstans? Stopp. Där, fantastiskt. Då kan vi lägga tillbaka ölen. Så kommer den tillbaka med resten, så blir det helt istället. De här är faktiskt, det är magiska grepp, de är faktiskt magnetiska. Men det behövs lite statisk elektricitet för att de ska ihop med varandra. Och då sitter de ihop tillsammans igen. Men därför har jag alltid ett extra repsump i bakfickan, utifall att jag skulle tappa bort de här. Och den här, den är speciell, för den passar faktiskt tillbaka överallt. Som en bra öl med goda vänner. Nej, men nu ska vi inte vara såna, för ofta är det så att... För mig i alla fall har allt sen som spriten den försvinner och så har man kvar mycket goda vänner. Men när man blandar dem båda två, det är då jag har roligast. Jag är nyss hemkommande efter en jordenruntresa. Och jag lärde mig då att det är oftast i mitten på resan som allt är spännande och magiska händer. För den här mitten kan man alltid komma ihåg, även om det är början, slutet eller i mitten på kvällen. Och när man blåser, då kommer den alltid tillbaka där den alltid behövs. Men det var inte så vi började, eller hur? Vi hade ju två rep. Nej, vi hade tre rep. Jag hade ett som såg ut som det var kort. Vi hade ett som såg ut som det var långt. Och så var det ett mitt emellan. Så man tar mitt emellan här. Och så tar man de två andra här. Då kan man se hur de ett, två, tre jämnar ut sig. Och blir olika långa igen. Tack så mycket. Innan jag kom hit ikväll så tänkte jag då, vilka trick ska jag göra på den här lilla vägen? Jag tänkte då, jag behöver en assistent till min nästa trick. Men de flesta personerna är lite så här, jag vågar inte gå upp på scen, det är många trappsteg, jag är lite full. Så därför har jag valt ut den snyggaste bandmedlemmen. Chris, kan du komma upp och hjälpa mig? Så det är inte här, Erik. Kan jag få en som känner sig snygg och stilig på bandet? Mannen med skägg där borta. Kan du komma upp på scen? Ja, du ja, kom. Kom, genom mamma på. Fantastiskt. Hej Gosse. Johan. Hej. Jo, jag har med mig en kortläggare. Det är 52 olika ansikten på den. Har du hållit en sån förut? Fantastiskt. Om ni gör så, om du bara tar ett kort och visar upp det för alla här, så ska du också få en penna med. Så om du ger mig kortet och så är du pennan, så ska du ta det här kortet och signera det så stort du kan över hela ansiktet. Coolt. Du kan skriva telefonen med den här också. Det är en av fem som ringer faktiskt. Rätt intressant. Bra. Nu ska du få det här kortet med. Och jag vill att du stoppar in det här kortet i munnen. Så bit där. Sen tar vi ett av mina kort. Ruter till. Som du tar bort. Så ska jag kira. Ser du ut med mig då? Ja. Om du gör så, om du tar tillbaka kortningen, så ska jag stoppa in den här i min mun istället. Och nu genom magin så ska jag göra det. Upprepa efter mig, gör så här. Var det bara jag som kände magin? Nu
var det faktiskt så att korten magiskt bytte plats. Så du fick faktiskt mitt kort i din mun och jag fick faktiskt ditt kort i min mun. Ändå konstigt. Och då kan jag behålla det här, för det är ditt mun. Tack så hemskt mycket för hjälpen. Tack. Och det konstigaste var att vi kysste. Jag tänkte avsluta den här lilla trojikon med att världens äldsta kritik. Nej, det är inte så gammalt, för det kan man inte göra på scen. Jag tänkte göra världens mest. Det är ungefär 8 personer som skrattar varje gång man kör det här skämtet, vilket är bra. Det är de som är lika gamla som har varit med förut. Nej, jag tänkte visa världens äldsta tryck med 3 koppar och 3 bollar. Om du kollar på den här, är du beredd? Fånga, hur många har du druckit? 0. Okej, bra, fånga 1, 2, 3. Känn på den, känns den hård? Är du nöjd med den? Du kan känna på den också, kan du passa den vidare? Ja. Och så gör den här till en tredje. Känns de solida? Har du hållit sådana här förut? Aldrig, men nu har jag. Du ser att det är ett tunt lager med koppar som skyddar guldkopparna. För det är faktiskt guld under dem. Nej, jag ska. Om du kastar på den här. En i taget, tack. Okej, bra. Det roligaste är om vi är en stor biffig man, då kastar den alltid så här. Men du försöker gå fram, du är artig. Man behöver 3 saker för att det här ska fungera. Man behöver bollar. Jag har 3 bollar med mig. Min mamma sa alltid jag var lite speciell. Och en trådstav. Så, för att det ska fungera behöver man 3 röda bollar. Och de här röda bollarna, är ert jobb att hålla koll på de här bollarna är någonstans. Som ni ser, var de är, så ropa inte, utan håll det tyst för dig själv. För det blir roligare för alla andra. De här bollarna, som sagt, då ska ni hålla koll på dem här. Är ni beredda? Första bollen kommer att försvinna. Andra bollen, den är lite svårare. För den måste man alltid blåsa på sig. Och sen försvinner ju. Vad här? Ursäkta. Nej. Tredje bollen, den är också jobbig. Men om ni kollar, har ni sett bakom er i fönstret där? Tada! Okej, ni såg det där, vad tråkigt. Vi gör om det, så. Och den är borta också. Det är nämligen så att när ni inte kollar, det är då de dyker tillbaka. Nu är det nämligen så att jag vill hålla koll på vad alla bollarna är, så jag kommer lägga tillbaka alla dem. Så om jag använder dig igen, kan du säga en kopp? A, B, C. A, A, A. Ja, vad bra att du samarbetar. Det är väl så att om vi tar bollen på mitten här och så slänger vi in den här, då flyttar den faktiskt därifrån och dyker upp här istället. Är du med? Nej, man kan göra om det här, massa snygga sätt. Så om vi gör om det här, om vi slänger tillbaka dem. Så om du hade valt andra koppen, då hade du gjort likadant. Den du tar den här, kastar dit den, så hade den flyttat på sig dit istället. Är det många personer som säger att jag har för många bollar? Det är bara ett problem med sängen kanske. Så om ni håller koll på att det är 3 stycken så här, så ska vi ta bort det bara istället. Så vi tar bort den här, lägger ner den i påsen. Vi tar bort den här också. Och så har vi kvar en istället. För det är så att det är den bollen som alltid går igenom kopparna så här. Så kan man se liksom hur de flyttar sig igenom kopparna. Så varje gång man skakar på dem så här, så flyttar de sig igenom. Och när man har tagit bort den här, då är alla tillbaka som man började. Det roligaste med det här tycker jag att det är folk som inte där som applåderar. De ser ingenting. De bara hör att ni, så ju mer ni applåderar, så bättre tror de är tricket är. Nej, men det är lite många saker att hålla koll på, eller hur? Det är 3 stycken, jag har bara 2 på ögon. Så vi ska igen ta bort det på. Det är nämligen så jag håller alltid på att fuska när jag gör det här tricket. Det kanske inte syns bra, men jag låtsas ta bort bollarna så här. Och lägga ner dem. Det är då de alltid kommer tillbaka. Så hur många bollar har vi på bordet? Det är tips, 1 boll. Så den här kom tillbaka. Nej, det är nämligen så att jag fuskar. Så jag parmerar bollen så här. Jag håller en så här dålig hand hela tiden. Så jag låtsas den in i säcken. Men när man håller den så här, då kan jag liksom lätt köra fram den så där. För då ser det ut som att försvinner. Så man tar den här och lägger ner den i den. Så hur många bollar hade vi på bordet? Nej, 2. Nästan. Vi tar bort båda 2 istället. Så såg du när den här kom tillbaka. Den växte lite också.
Det är nämligen så att det är lite svårt att hålla koll på så många bollar. Därför, hur många bollar hade vi i mitten, sa du? Nej, en line. Men det är svårt att hålla koll, alltså. Så om du får gissa, hur många bollar har vi i sista gången? En. Nej, en. Ja, en. Bra. Det är så rätt. Det är nästan high five på det. Men det är bra, för jag ska använda de här sista bollen. Det är lugnt, jag har gjort det här förut. Så om vi lägger en boll under hatten. Hur många bollar har vi då på bordet? En, tre. Okej, om jag kör. Så den försvann. Så hur många bollar har vi då på bordet? Nej, den är borta. Den är borta. Noll, exakt. Nu är den tillbaka. Nej, men okej. Men okej. En boll under hatten. Hur många bollar har vi nu? Tre, sex. Nej, tre. Nästan rätt. Det är så att den här bollen, när man stoppar ner de här tre bollarna i pungen, det är då de andra två kommer tillbaka. Fast de växer lite grann. De ser mycket större ut än vad de var från början. Hänger ni med? Så hur många bollar hade vi i hatten? Tre bollar. En, två, sex. Ett, två. Nej, nästan. En miljon. Tack så mycket för mig.